Roblox Squid Minigames. Hörrni, välkomna tillbaka till en ny video. Vi ska idag köra lite Squid Game, men med en liten twist. Vi ska köra lite minigames fast i Squid Game. Ja, ni fattar. Häng med. Det här spelet är ett relativt nytt spel som jag inte har testat än. Så jag tänkte, varför ska vi då inte ge oss in direkt i Squid Game och se om vi kan överleva. Okej. Så det här är alltså ett pågående spel. Ja, oh, nej, ni fattar. Det är massa lava, massa stenar. Ja, oh, men vi ska inte hålla på och spoila för mycket. Utan vi ska vänta in nästa runda. Så hoppas jag att vi kan vara med på den också. Okej, okay, så 3 spelare av 40 klarade den där rundan. Ja, det är de här dansande, fantastiska spelarna framför oss. Nu hörni, nu återstår att se vad nästa Squid Game kommer att kunna bli. Ja. Spänd. Jag hoppas ni är lika spänd. Okej, så vi måste nu alltså rösta. Red light, green light. King of the hill. Rock, paper, scissors. Okej, vi säger just en slags påse. Åh nej, det kommer bli red light, green light senare, hörrni. Det är alldeles så många som vill ha det. Nästa spel är red light, green light. Och ni som har sett Squid Game vet exakt vad det här handlar om. Ni har förmodligen spelat det här i Roblox också. Jag är redo. Jag är beredd. Grönt. Det. Wow, det var någon som blev skjuten. Åh, de var skjutna. De är lite luriga, de här rackarna. Det gäller att vara helt still. Och gäller att hålla andan också. Och bara hålla fokus på den gröna. Ja, jag hör hur folk blir skjutna på sidan om här. Men jag gäller bara att kolla på den gröna knappen. Inte kolla på någonting annat. Eller ska vi titta lite bakåt också? Ja, de står still där, hörni. Oh. Om jag hinna. Åh, oh, så nära. Yes! Vi klarade första utmaningen i Squid Game. Så att vi har våra vinnare. Och hur många blev det? Det var 21 stycken. Ja, det är ganska många faktiskt. Men vi får fira med en dans, vi som vann. Så nu är det dags för nästa runda. Och vi kan köra bombs. Och så är det honeycomb. Eller glasbridge. Ja, vi ser ju hörni vilka folk vill spela. De vill spela glasbron. Åh nej, det här gillar jag inte. Jag tänker då inte vara först, okej. Okay. Så vi måste nu alltså hoppa på rätt glas. Men frågan är, vad händer om jag dör? Då är jag direkt då, eller vad? Ja, jag vet inte. Jag måste se om någon, om det händer så att någon hoppar ner. Oh, är han då borta? Eller kommer de tillbaks? Jag chansar. Oh! Ja! Nej, men vänta här nu. Va? Jag har ju träffat rätt hela tiden nu. Nu måste det vara här. Nej! Jag skulle inte ha chansen så mycket. Men jag hade många rätt i alla fall. Det måste jag ju faktiskt ge mig själv. Det var alltså 5 stycken av 37. Wow. Ja, det var bra jobbat hörni. Men vi sparar inte på någonting. Vi kommer gå på spel nummer 3. Och då ska vi se, vad är spel nummer 3? Vi tar Marbles, Flora's Lava eller Squid Game. Oh, Squid Game. Snälla säg att vi ska göra Squid Game. Det hade varit kul. Jag vet inte riktigt hur det hade funkat i Roblox, men det hade varit kul. Oh, för 39. Oh, då tar vi Squid Game. Yes, vi ska lätt köpa det. Bara för att vi kan, bara för att vi vill. Yeah. Nu kör vi Squid Game hörni. Okej, okay, så vi måste nu alltså eliminera de motståndarna genom att putta ut dem. Oh. Oh, jag fattar. Åh nej, oh, det gäller att inte ramla ut här nu. Nej! Oh, så man har bara en, sen reloadar den. Oh, plask! Yes, jag fick ut den! Okej. Oh, det här var svårt. Och lite väl farligt. Oh, vilken fart! Nej, okej, den reloadar. Plask! Yes, du kan inte försöka hoppa på mig här, din gamla get. Okej, stå inte här nu bara. Eller vadå, har den åkt ut redan? Ja, kanske. Oh, vänta, det ligger bra till, vi gula. Vi ligger riktigt bra till. Vänta, det är den här. Nej, de har blivit bortputtade så många gånger. Kan vi hoppa över? Ja, det kan vi också göra. Bort med Kate!
Va? Oh, vänta, det är en röd kvar. Åh, oh, jag höll på att hoppa för kort. Yes, sir. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Adam. Nej, nej! Han puttade ut mig. Åh, oh, nej. Jag trodde han låg och sov eller någonting. Men innan spel nummer 4 måste vi ta och dansa lite. Okej, okay, vad vill vi ha nu? Lights out, moving walls eller color blocks? Ooh, color blocks. Det såg coolt ut. Det här är color blocks. Battle. Okej. Okay. En ny färg kommer visas varje runda. Och då ska vi stå på... rätt färg. Okej, okay, annars så kommer vi bli eliminerade. Så vi tar och kör igång nu. Men vad visas? Bright yellow. Va? Man kan ju slå varann. Åh nej! Lägg av! Åh! Va? Åh nej, åh nej, åh nej. Vad håller ni på med? Yes! Bort med det, din gamla get! Nej! Alltså det där... Vad sjukt kul! Det där skulle jag vilja spela igen. Det var svårt, men också hade den twisten av att man då kunde buffa varandra med det här slagträet. Åh, nej. Ja, hörni, vi tar och vi tittar inte ens på vem som vann där, utan vi går direkt på spel nummer 5. Och nästa spel, det kan vara så mycket som Tug of War. King of the Hill. Maze Runner. Oh, Maze Runner måste vi testa, hörni. Alltså alla låter så roligt. King of the Hill låter också kul. Men nej, jag måste säga Maze Runner. Vi chansar på det. Och jag hoppas på att vi fick mest röster. Eller fick vi det? Yes! Det blev Maze Runner. Hörrni, titta ut här nu. Lägg på minnet. För nu är det alltså en labyrint. Vi ska försöka ta oss igenom. Okej, jag kanske inte skulle ha tagit en Maze Runner. Alltså, vad? Vi ska alltså ta oss igenom här nu. Men vänta, vi kan ju göra så här. Nej, det får man inte. Aha. Jag trodde man kunde ta och fuska eller någonting, men det är klart man inte får det. Okej, okay, jag vet inte vart jag är på väg. Nej! Återvändsgränd! Återvändsgränd! Vad är det här då? Vad är det här? Vi går vår egna väg. Åh nej, det gör vi inte alls. Vänta här nu. Ser ut som att folk kommer upp här nu. All right. Jag går in här. Det värsta är att även om jag följer efter... Jag måste chansa lite här nu. Fel väg. Eller kan det gå? Kan det gå, hörni? Kan det gå? Alltså, jag går bakåt. Varför går jag bakåt för? I återvändsgränd. Återvändsgränd. Nej. Det här var inte bra. Det här var inte alls bra. Okej, vi tar oss ut på kanten här. Vi tar oss på flyen. Vi hoppas på att... Oh my god. Vad svårt det här var. Nu får jag börja om. Åh nej. Ja, nu vet jag inte ens vad jag har varit heller. Okej, vi vad gör vi? Vi tar oss hitåt då. Okej, vi testar hitåt. Vi går mer åt höger. Så hoppas vi på det bästa. Kanske ta oss här. Jag vet inte alls, men... Åh nej. Fel. Vänta, hittade han en väg? Kan det vara så att han hittade en väg? Eller var det bara återvändsgränd? I don't know. Men jag chansar att gå med honom. Vänta, här är det fler spelare. Åh nej, hörni, vi har bara 40 sekunder kvar nu snart. Här. Men vänta där nu. Jag tror att jag har sett någonting här kanske. Eftersom de springer rund där. Så tänker jag att det är inte dit vi ska. Kan ju vara som så att det är någonstans så här kanske. Sen är frågan om det finns någon form av taktik i det här. Eller om det bara är liksom... Yes! Eller om det bara är tur. Men det är mycket taktik. Jag hade väl uträknat system hur jag gjorde det här, va? Nej, jag hade bara tur. Yes! Oh my god. Okej, hörni. Jag har faktiskt tagit och vunnit Maze Runner. Med det så tycker jag att jag är nöjd. Tusen tack för att ni har tittat. Vill ni se mig fortsätta spela Squid Game Minigames? Så
Skriv en kommentar i kommentarsfältet. Glöm inte att prenumerera. Så syns vi i nästa video. Hej då!